AMF Fastigheter bildades för 10 år sedan som ett helägt dotterbolag till pensionsbolaget AMF. 4 miljoner sparare är beroende av att vi gör ett bra jobb. Det är ett stort ansvar och en tillfredsställande utmaning. Vår vision har varit tydlig från första början. Vi vill skapa platser där människor vill vara. Vi brinner för att utveckla och förändra perceptionen av ett stadsrum. Att blåsa nytt liv i ett kvarter. Varje år bidrar AMF Fastigheter till att skapa högre pensioner till AMFs sparare över hela Sverige. AMF Fastigheter spelar en viktig roll för hela AMF och kommer att göra så även i framtiden. För mig är AMF Fastigheter ett visionärt bolag som vågar lyfta blicken. Som drivs av en nyfikenhet och en vilja att utveckla och levandegöra Stockholm. Och skapa nya värden för oss som bor här. Vi vill bidra till samhällets och stadens utveckling. Vi vill vara en möjliggörare och skapa nya värden för människor och företag. Det har varit en fantastisk resa. Vi stack ut när vi vågade ta annorlunda vägar redan från början. Idag är det ett beslut vi är väldigt stolta över och något som definierar oss. Men resan har bara börjat. Runt hörnet väntar nästa kvarter.